Hej. Nej, men jag är faktiskt jätteglad idag. Efter att ni har tittat klart på den här videon. Om ni har en mamma, gå och uppskatta henne. Okej. Hallå där ute i YouTube. Det är jag som är glad och sur. För att jag kan vara glad och sur. The sunlight hits my face. I alla fall, välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av min vlogg. Här står jag i höst. Man brukar ju säga höstmörkret, men just nu är det höstljuset. Men det är faktiskt väldigt varmt ute för att vara höst. Och det är solsken, vilket aldrig händer här i Sverige. Som jag skrev på min Facebook i våras. Vad var det nu? Just det. Eller nej, var det i våras? Kan ha varit. Solsken i Sverige. Impossible. Ja, men alltså solsken i Sverige är så sällsynt. Så, ja. Men det är ju alltid lika trevligt när den är framme. Och ja. Jag är faktiskt väldigt glad idag. Och anledningen till det är att mamma kom hem igår. Yay! Och om du inte vet var hon har varit, så har hon varit på sjukhus. Hon genomgick en stor operation och var tvungen att ligga och återhämta sig där i 3,5 veckor. Innan operationen så sa alla doktorer 4 veckor på Malmö sjukhus. Sen kanske några extra veckor på Hallands sjukhus. Men nej, allt hon behövde var 3,5 veckor på Malmö sjukhus. Och nu är hon hemma. Enda problemet nu är att hon har fortfarande inte återhämtat sig helt och hållet. Så just nu för tillfället så räcker det med att hon tar några steg och sen blir hon matt i princip. Så det är lite synd. Men det är kul att hon är hemma och hon, med tanke på omständigheterna, så mår hon ju otroligt bra. Det enda som är att de tog ju bort ganska mycket där inne i magen. Så därför är magsäcken pytteliten nu. Och därför kan hon inte äta så jättemycket. Utan vad hon får göra är att hon äter inte måltider som vi andra gör, typ 2 eller 3 gånger per dag och så ganska stora portioner. Utan vad hon måste göra är äta små portioner och så typ lite så här hela tiden. Sen måste hon också ta något som kallas bulkmedicin eller något. Och det är helt enkelt för att hon inte ska gå ner i vikt. Jag vet, alltså det är helt galet. Vi är så... Vet ni vad jag hatar? Jag hatar när jag glömmer bort ett ord. Men vi är ju så... Vi fokuserar väldigt mycket på vikt i dagens samhälle. Och alla bara, åh nej, jag är tjock, jag måste gå ner i vikt. Tihihi. Och så kommer mamma där från sjukhuset. Och måste ta en medicin som gör att hon inte går ner i vikt. Utan det ska snarare gå åt andra hållet. Hon är inte så här överdrivet smal eller så. Nej, det är inte det som är problemet. Men det blir typ svårare för henne om hon går ner mer. Och det blir liksom, risken är att hon går ner i och med att hon bara kan äta små portioner så här och inte så mycket heller. Så därför får hon ta den bulk, eller vad det nu heter. Alltså när jag hör bulk, allt jag kan tänka på är en attack i Pokémon som heter Bulk Up. Som gör att man ökar sin attack och försvar med ett steg. Men alltså direkt när hon sa bulkmedicin, då visste jag direkt vad det handlar om. Liksom för, se, man lär sig saker av tv-spel. Så, ja. Vet ni hur jag lärde mig engelska? Jo, jag spelade Pokémon Red och Blue. Och sen varje gång det kom upp en text så gick jag till mamma och frågade, vad betyder det här? Och så översatte hon det. Det var exakt så jag lärde mig engelska. Jag tror banne mig jag har lärt mig mer engelska via tv-spel än vad jag har gjort via skola. Kanoners! Ja, men... Nej, efter skolan, den är...
Den gör sig så dålig så man lär sig ju ingenting. Så här liksom, man hoppar om skolan, man lär sig ingenting ändå. Jo, stanna kvar i skolan, man lär sig massor. Men just för min del när det gällde engelska så lärde jag mig faktiskt mer via tv-spel än vad jag lärde mig i skolan i princip. Visste ni att jag var typ den första i, när vi gick i första klass, då kunde jag läsa på en textremsa. Ni vet när man tittar på något på engelska på här i Sverige så är det en översättning ner på en textremsa. När jag gick i första klass, då kunde jag ungefär, jag kanske inte kunde läsa hela textremsan. Men jag kunde nästan läsa hela den textremsan. Medan alla andra inte alls hängde med och kunde inte läsa den. Och det gjorde mig glad. Men jag, alltså jag får en liten känsla av att det berodde på att det kanske var så att det var vi som tittade på, eller det kanske var så att jag var med mina föräldrar och tittade på tv när de tittade på liksom helt vanliga serier liksom. Vet inte vilka serier det var, men ja, förmodligen någon sitcom eller något sånt. Men de andra var kanske för upptagna med att sitta på sitt rum, pyssla, rita, spela Gameboy. Spela Gameboy gjorde jag också, men även om jag gjorde mycket så gjorde jag kanske inte det lika mycket, jag vet inte. Men. Ja, alltså jag har ett så extremt härligt minne från lågstadiet. Jag gick på en skola i sexårsgruppen, ettan, tvåan. Och sen när jag skulle börja trean så hade vi flyttat och börjat trean på en annan skola. Vet ni vad som är jobbigt med det? Att den skolan där jag började trean, där fanns det bara F till 3. Så under loppet av låg- och mellanstadie så gick jag på 3 olika skolor. Först gick jag på Parkskolan i Osby i F-klassen, ettan och tvåan. Sen gick jag på något som heter Arlaskolan. Ligger i Arla som ligger utanför Laholm i Halland. Och där hade de bara F till 3, så där gick jag 3:e klass. Sen när det var dags för mellanstadiet, då fick man välja, vill du gå på Lagerholmsskolan i Laholm eller Veingeskolan Veinge. För min del blev det Veingeskolan. Och ja, där gick jag resten av grundskolan. I vissa byggnader var det mellanstadiet och sen i en annan byggnad var det högstadiet. Så om man räknar de två olika byggnaderna på Vingeskolan som två olika skolor, då har jag helt enkelt gått för att se Parkskolan, Arlaskolan, Vingeskolan, Vingeskolan. 4 olika skolor. Alltså det är ju härligt och så vidare. Men i alla fall, när jag gick typ ettan, tvåan eller F-klassen någonstans där, så var det så att vi spelade då Pokémon Gold, Silver och Crystal. Som är andra generationens Pokémon. Och jag har ett så helt underbart minne. Det var, jag sov över hos en vän. Och jag för mig att han hade en våningssäng. Jag låg på nedersta planet, han på översta. För att jag är höjdrädd. Så in i förbannat. Så därför, och jag vill aldrig ligga överst i en våningssäng. För jag är livrädd för att ramla ner. Alltså jag vet det är löjligt, men nej, jag har fortfarande den skräcken. Rädslan menar jag. Men i alla fall, vi låg där. Vi spelade Pokémon Gold då. Och, eller jag spelade nog Gold, han spelade nog faktiskt Silver. Jag tror det var så. Men så, ja, båda låg där spelade. Så varje gång någon av oss, någon av våra Pokémon gick upp i nivå då. Så, i och med att de andra typ låg och sov eller något sånt. Alltså man kan ju fundera på hur mycket klockan var i och med att vi låg och viskade och de andra sov. Och då ska man tänka att vi var typ 6, 7 eller 8 år. Vi var nog 7 eller 8. Vet ni vad jag får en känsla av? Jag tror inte vi hade någon koll på tiden då. Så jag tror nästan ärligt talat att klockan var över midnatt i och med att de andra sov. Och det är extremt länge att vara uppe för en som är typ 7, 8 år. För på en nyår så, när jag var i den åldern också, så tänkte jag, ja, jag ska vara uppe efter 12-slaget. Nej, det blev typ läggdags klockan 22 eller 23, något sånt. Så det var ju extremt att vara uppe till över midnatt när man var i den åldern, i alla fall för min del.
Men man kan ju också säga det att jag vaknade klockan 5 på morgonen och satte direkt igång och spela. Skojar inte ens. Det första jag gjorde när jag vaknade, när jag var i den åldern, klockan 5 på morgonen. Det var antingen att gå ner och lägga mig i min mamma och låtsas pappas säng. Och de bara... Och anledningen till det var för att jag hade iskalla fötter. Men om jag inte gjorde det så satt jag direkt igång och spelade på mitt lilla Gameboy. Mitt Gameboy Color. Ja, det var härligt. Jag önskar verkligen att jag kunde göra det nu för tiden. Verkligen komma upp 5 och direkt sätta igång och spela. Men nej, det vore helt omöjligt för mig att komma upp 5 på morgonen och direkt göra en aktivitet. För let's face it. Än så länge är jag tonåring och vi gillar att sova helt enkelt. Det är inte alla som gör det, men de flesta. Alltså man såg ju på morgonen i skolan. Alla gick runt så här. Jag är trött. Vi går till bolhallen och köper en frall. Ja, så blir det lite bättre. Men alla låter med huvudet ner i bänken och så. Fast nu pratar jag i sig gymnasienivå. Men ändå. Men tillbaka till minnet så. Varje gång en Pokémon gick upp i nivå så bara att det. Vi säger att min gick upp i nivå. Och så det var Gold vi spelade och jag minns att det var strax innan ligan. Och när man är framme i ligan i Gold och Silver. Alltså det är, själva maingamet där är ju det kortaste maingamet egentligen. Ja, förutom första generationen då. Postgamet är det som är stort i Gold och Silver. Maingamet är inte så långt ändå. För när man möter ligan är man på typ nivå 40 ungefär. Så låt oss säga att en av mina fick nivå 40 kan vi säga. Så bara gick runt där och så spelade lite. Plingalingalingaling. Wild Pokémon appeared. Död. Och sen bara ding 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 ding. Upp i nivå. Och jag bara nivå 40. Så hör man där uppifrån. Bra. Och likadant om han fick nivå 40 så bara nivå 40. Ja. Bra. Vi viskar alltid bra tillbaka också. Så, ja. Alltså jag tror ärligt talat att det är ett av de starkaste minnen. Min svenska suger, men ni får ursäkta mig. Jag är lite torr och så är jag lite trött efter gårdagen. Hallelujah. Yesterday was just so intense. Nej, så ska man lätt gå runt och prata engelska. Yesterday was so intense. I don't even know what happened, but I did a thing. Det är nog det starkaste minnet jag har av Pokémon från den tiden, om jag ska vara helt ärlig. Det jag minns också, det var att jag missklickade en gång. Och jag minns att jag blev så jävla förbannad. För det som hände, det var att jag hade en Espeon som är Psychic type. Och nu när jag tänker på det, hur fan fick jag en Espeon när jag var så liten? För kom ihåg, man kunde inte så mycket engelska på den tiden. Fast jag var bäst i klassen på det. Inte för att skryta dem, men jag var det. Jag var också längst i klassen på den tiden. Eller typ längst. Jag kan inte vara så mycket längre, men jag var längst. Och sen när jag kom upp på högstadienivå så var jag i princip kortast. Hur gick det till? Jag måste ha haft en seg växtprocess där. Men i alla fall. Ja, det som hände med min Espeon det var att den hade typ sina sedvanliga attacker, den hade Psychic, vilket är en av de starkaste Psychic type attacksen. Älskar att den verkligen heter Psychic också. Men vad jag råkade göra var att jag behövde Flash. Det är det som gör att man lyser upp mörka grottor. Och jag missklickade. Och bytte helt enkelt ut Psychic mot Flash. Jag var så arg. Alltså jag var så ilsken. Och vet ni. Detta är konstigt, men. De enda Pokémonen jag minns. Ifrån det laget jag hade då. Det var en Machoke. Och en Espeon. För jag hade inte en. Jag hade inte den blekaste aning. Om hur man utvecklar Machoke på den tiden. Jag förstod inte det här. Jag tror inte jag förstod det här med att man var tvungen att byta för att utveckla det. Så där var jag med Machoke och Espeon. Och det är de enda jag minns att jag hade då.
Jag har ingen aning om vilka andra jag hade. Som sagt, det är de enda jag minns att jag hade. Och vet ni, när jag tänker på det, jag får upp en bild i huvudet på... Först går man in på meny med startknappen och sen in på Pokémon. Och då får man en lista av alla sina Pokémon. Och jag får upp en bild av att jag har min Machoke, jag har min Espeon. Och sen har jag inget annat. Alltså snacka om att jag utmanar mig själv. Inte med vilje då, men bara liksom randomly utmanar mig själv. Om jag bara hade en Machoke och en Espeon. En Pokémon som inte är fullt utvecklat. Sen en Espeon där jag råkar byta ut Psychic mot Flash. Ja, snacka om att utmana sig själv i så fall. Alltså jag tror jag hade fler, men det är minnesbilden jag får upp i alla fall. Vet ni vad jag tror? Det där är kanske lite okänsligt så här, men jag tror ärligt talat att titeln på den här vloggen kommer vara Mom Used Bulk Up. Alltså det är så, det är egentligen hemskt det hela, men det är ju så passande. Jag kan inte låta bli. Okej, det får bli titeln. Lätt. För jag kommer inte på någon annan titel. För jag har babblat om så mycket. Vet ni, ni har sån tur. Jag har så många avsnitt av The Legend of Zelda The Wind Waker förinspelade redan. Och det är faktiskt väldigt tur. För nu kommer mamma vara hemma. Alltså under en ganska lång period. Och därför har jag inte riktigt tid till att spela in något mer avsnitt. Just nu för tillfället. Den kommande veckan. Veckorna. Till och med kanske. Så. Om det inte dyker upp så många avsnitt av Telos TVV. Så är det för att. Jag vill lite vara så här. Sparsam med att ladda upp det. I och med att jag bara har ett visst antal förinspelade. Och inte kan spela in fler. Så om det inte dyker upp. Många avsnitt av det. Så vet ni varför. Jag har typ, jag laddade upp avsnitt 18 av BK för typ en eller två dagar sedan. Och sen har jag avsnitt 19, 20 och 21 förinspelade. Sen har jag inte mer BK heller. Fast BK går att fixa även om mamma är hemma, för det är bara att gå ut och sätta mig ute i naturen med min dator och spela in. I och med att jag köper en emulator. Förlåt! Jag tycker det känns så hemskt att spela på en emulator. Alltså ni har något, man skäms typ över det. Men jag ska inte skämmas över det. För till exempel en känd Let's Player som heter Lukagin. Hon är en väldigt bra Let's Player. Jag ville verkligen uttrycka hon är en bra Let's Player. För jag ska vara helt ärlig, man ser faktiskt inte så många kvinnliga Let's Players. Men hon är, ärligt talat, av vad jag har sett än så länge, så är hon typ den bästa kvinnliga Let's Playen. Hon är jätterolig. Om ni gillar typ lite så här tramseflams som jag gör, då är hon helt perfekt. Och det bästa på hennes kanal, det är när hon kör en blind Let's Play. För då, ja, det är då hon är som roligast faktiskt. Hon är rolig annars också, men blind Let's Play är hon som roligast. För då ser hon allt för första gången. Hennes reaktioner är bra och hon typ skämtar om typ allt hon ser. Hon är helt underbar helt enkelt. Vet ni, jag börjar prata om Lukagin. Jag vet, jag håller mobilen åt helvete nu, men skulle bara vila armen lite. Jag började prata om Lukagin. Och jag glömde helt bort vad jag skulle säga innan jag började prata om henne. Jag tror jag var på väg någonstans. Men jag kommer inte ihåg vad det var jag skulle säga. Det kommer bli spännande sen att gå tillbaka och titta på den här videon. Och bara, aha, det var det jag skulle säga. Och så jag pratade om Telos TVV. Jag pratade om BK. Emulators, att göra Let's Plays av spel som man köper på emulators var det. Hon Lukagin som är asbra. Hon kör just nu en blind Let's Play av
av The Legend of Zelda och Arena of Time. Alla bara, what? Har hon inte spelat det? Men nej, det hade hon inte. Hon har spelat Wind Waker och Twilight Princess, tror jag. Ja, i alla fall. Så hon kan ju lite om Zelda, men just det Zelda-spelet är blind för hennes spel. Hennes del. Tar vi halsen. Men den är jätterolig. Men vet ni vad? Hon körde på en emulator. Så även jättebra Let's Players kan köra på emulators. Men det är samtidigt... det är faktiskt roligare att köra på en riktig konsol. För att nu... Alltså min första Let's Play på en riktig konsol. Det blir ju... The Legend of Zelda. The Wind Waker. You played Wind's Requiem. Ja, jag vill att det ska blåsa norrut. I alla fall. Så, förlåt, det var lite transiflans från min sida och lite randomness. Lite randomness slår ju aldrig fel. Så här i mörka och dystra hustider och arbetslöshet och sjukvården är under all kritik, så får man ju se allting lite mer positivt. Annars går man och fullständigt döppar ihop. I alla fall. Hon köper en emulator och... Jo, nu kommer jag på vad jag ska... Varför glömmer jag alltid bort vad jag ska säga? Men... alltså, jag måste erkänna. Det är så mycket roligare att köra på en riktig konsol. Alltså, ni anar inte. Jag ska vara helt ärlig. The Legend of Zelda The Wind Waker är den Let's Playen som jag har haft mest roligt med när det gäller att spela in den. Även om jag måste sätta upp. Nu blandar jag ihop svenska och engelska igen. För jag tänker, engelska Let's Players säger alltid my setup. Det var därför jag sa set up. Nej, men det menar jag, det måste typ datorn, på med datorn, igång med showbiz, igång med Camtasia och Camtasia Recorder. Koppla in homepagen till TVn och datorn och i laddningsuttaget. För den behöver ström också. Och just nu så kör jag ju på en svartvit skärm. Anledningen till det är att jag har typ en liten HD-TV, men grejen är den att jag måste ta reda på varför, men när jag kopplar in homepagen till TVn, då kan jag i princip bara köra spelet i svartvitt. Alltså, jag måste verkligen försöka alla möjliga kopplingar för att se om jag kan hitta en lösning som gör att jag får färg på det hela. Jag för mig att någon gång när jag provade, då fick jag faktiskt färg. Men jag kommer inte ihåg hur jag gjorde. Alltså, fast då när jag fick det att funka, då körde jag nog faktiskt på ett GameCube. Och inte på mitt Wii. Vänta, vad fan säger jag? Mitt GameCube är ju inte ens hemma hos mig. Det är ju hemma hos min systerdotter. Lång historia. Men... så jag har inget GameCube hemma. Jag har bara ett Wii. Men jag har för mig att när jag... Hårstrå. När jag minns mina provinspelningar från Howpagen. Då så... körde jag ju Pokémon Colosseum som test. Det enda problemet med den var att jag inte fick med mig rösten. Men jag har för mig att det var i färg då. Och jag måste verkligen försöka komma ihåg hur jag hade kopplat det då. Alltså, jag måste liksom försöka alla möjliga kopplingar för att hitta rätt koppling igen. För jag minns att det var nog i färg faktiskt. Och likadant när jag körde igenom den provinspelningen av Grand Theft Auto och San Andreas. Då körde jag nog också i färg faktiskt. Så jag har lyckats hitta rätt koppling. Men jag måste bara komma ihåg hur jag gjorde. Men. Wow. Typ 25 minuter lång vlogg. Alla kommer ju orka titta på den här. Eller hur? Nej. Ni kommer trycka på kryssknappen efter halva. Eller som jag hade gjort. Upp till mitt namn. Sen prenumerationen får komma därifrån. Men ja, till er som
liksom har tittat på hela, så säger jag bara tack så mycket för att ni tittar på det här avsnittet av min vlogg. Vi ses nästa gång. Det här är Glad och Sur som säger hej då. Bye. Ja, jag ska raka mig i hållkiften. Skojar bara.